när jag har stora barn så hjälper det ju mig att kunna prata med dem om det. Mm. Hjälper ju dem eventuellt. Mm. Och att mänsklighetens fel inte hela tiden upprepas. Mm. Vad har vi annars samtalet till? Mm. Det var många och ändå var det bara en bråkdel. Ja, jag förstår. Och vad har vi annars samtalet till? Det är lite vad det har handlat om här, tycker jag. Ja, ja. Du vet, vill man åldras? Det vill man ju, för att det finns ju bara ett tråkigt alternativ till att inte åldras. Det vet ju vilket det är. Mm. Då vill man gärna åldras i din ruta. Ja, vad trevligt att du säger det. Och det är så roligt att ha det här. Det har jag nämligen gjort. Ja, du har åldrats. Man kunde se lite grann att du hade åldrats i alla fall. Men det som är så häftigt med den film som du är aktuell med nu, Våga älska, som hade premiär faktiskt i helgen. Mm. Det är att kärlek till exempel, vissa känslor är precis de samma hela tiden, även om skalet är lite mer åldrat. Mm. Och du spelar ju mot en av Danmarks största skådespelare, tyckte jag, Gita Nørby. Mm. Och det finns en scen som vi ska titta på, så får du berätta. Mm. De är på ett sånt här äldreboende, möts de här två personerna. Det är hennes man ligger svår, ja, vad ska jag säga, han är hjärnskadad efter flera hjärnblödningar. Och hon tycker livet är tufft och svårt och tråkigt. Och så går hon in i köket och där möter hon en väldigt levnadsglad annan person på hemmet. Ja, och vad ska vi göra med dem? Är det till din man? Ja, han har födelsedag imorgon. Och hela familjen kom. Är det hjärnblödning? Ja. Ja. Inte bara en, men flera. Ja. Jag förstår. Ja. Det ser lite farligt ut, det där. Tror du inte att jag ska övertaga den där kniv där, va? Jo, det kanske är klokt. Så kan du smöra de där formen med smör. Du vet, sådan. Så det byter. Under. Ja. Ja, jag har Parkinson, förstår du. Men medicinen, den är bra. Små blå piller. Ja, det är fint. Mm. Ja, det är en härlig scen och det kommer många härliga scener. Lite grann sånt som man inte är van att se på film. En sexscen mellan de här två. Ja, vi där går hela vägen. Ja, ni går hela vägen. De frustar av passion och starka känslor för varandra. Ja. Men så är det ju. Det tar ju inte slut. Det tar ju aldrig slut. Förrän det här där uppe tar slut. Då blir det annorlunda. Dessvärre. Men filmens titel är bra. Våga älska. Man måste ju våga då. Ja. För det finns ju mycket runt omkring som säger att är du äldre så är allting slut egentligen. Ja. Nej, på danska heter den Nøglehusspejl. Aha. Och det är de tre ord som läkarna brukar testa om när man börjar förlora minnet och närma sig Alzheimer och sånt där. Så får man tre ord på morgonen och så ska man komma ihåg dem till kvällen. Och det är också en bra titel för att det är också en aspekt av åldrandet att man glömmer. Men det roliga är att man glömmer det, inte det som ligger långt tillbaka. Man glömmer inte sitt liv, man glömmer det som hände för några minuter sedan. För den du spelar är en levnadsglad man som har Parkinson, det är därför han är där. Ja. Men han tycker om livet och han är lite busig och vet vad nyckeln till köket finns. De går dit på natten och de älskar i smyg och sådär. Mm. För det är inte riktigt okej att leva så där när man blir äldre. Det är liksom Nej. De andra förunnat som är yngre. Ja, det finns en lite... Jag kanske håller på att bli lite bättre, men det har funnits ganska länge en slags åldersdiskriminering som jag inte gillar.
naturligtvis inte gillar eftersom man själv nu tillhör de äldre människorna. Men barn, händer ju kanske att barn inte så gärna vill tänka sig att mamma eller pappa går i säng med den eller den. Va? Fast mina barn har varit snällare, måste jag säga. De har varit tillåtande. Ja, när jag förlorade min förra hustru sen så småningom då hittade en annan. Viveka gick bort och Lisa uppträdde så småningom. Då blev de ju jätteglada. Mm. Dels för att kanske inte de behövde ta hand om mig så mycket, men så såg de att jag började leva igen faktiskt. Och det är ju inte så med den här dottern i filmen. Hon tycker inte om att hennes mamma hittar en ny man när hennes så far... Så kan det nog också vara. Nej, hon reagerar väldigt starkt. Men det har ju lite att göra med att hon tycker att mamman överger pappan som fortfarande ligger där. Just det. Som ett paket och ännu inte har gått bort. Mm. Och då tycker hon att det är oanständigt att mamman då hittar en ny karl. Men du, jag tänker på, du har levt ett långt liv och du har gjort på scenen och du har varit öppen ofta med din kärlek och dina sorger som du har gått igenom. Och när du har pratat om sorg, bland annat gjorde jag en lång intervju med dig, så fastnade jag så för... Du förlorade ju din dotter tidigt. Mm. Som du, 92. Som du hade så mycket roligt med. Ja. Hon led bland annat av anorexia, det har du pratat om. Och du förlorade din hustru Viveka. Och då tänker jag att du har talat om det som att de bor i dig. Det är olika rum, den här sorgen. Och de ja, det är ett sätt att försöka visualisera en känsla. Det går ju egentligen inte. Men det är så. Det är så att jag samtalar på något sätt, på något slags inre sätt med de här människorna. Det är inte bara hon, de två, utan det är min mamma och det är min syster Lisbeth som också har byggt in en kammare. Och egentligen så tror jag det är den enda tröst. Man har, jag tror inte det kan komma någon tröst utifrån när man har sorg. Den måste komma från en själv på det sättet att man inte försöker rymma från sorgen. Utan det vet du nog själv. Mm. Du har ju också upplevt det här. Att så att säga, säger jag till, ja nu ska jag ha det så här resten av mitt liv. Mm. Och acceptera det. Mm. Och då blir plötsligt... De här minnena som mitt livs historia som jag bär med mig. Som gör att man är rik också. Ja, på minnen kan man ju vända det och säga. Jag, att det är. Mm. Jag är ju så glad att jag kan sitta här med dig och prata om såna här saker. Överhuvudtaget att livet har på det sätt varit snällt att jag fick lov att vara med och uppleva allt det här. Mm. Och sorgen är då en del av detta. Var inte rädd för mörkret, ljuset vilar där, skriver en stor av våra svenska författare. Karin Boye? Nej, det här är... namnet försvann. Nej, det delar du med mig. Så det finns inte... ju inga stjärnor där inte ett mörker är. I själva irisringen... I ljusare isring, du har en mörk pupill. Ja, mörkt är allt som ljuset med bävan strävar till. Var inte rädd för mörkret. Ty ljuset vilar där. Det finns ju inga stjärnor där inte ett mörker är. Vackerligt. Ja, det är det verkligen. Ja. Du, jag gjorde en lång intervju med dig. Jag har gjort många, men en intervju där du också citerade en poet. Men vi ska höra lite grann vad du säger, för vi pratade om sorg. Och det var inte så långt efter Viveka Seldahl gick bort. Och då berättade du så här. Jag öppnar helt enkelt en liten lägenhet. Möblerar in den och ber kärleksfullt sin älskade att bosätta sig där. Mm. Och har man tur så gör hon det. Och sen får man ha det rummet. Va? Det hindrar inte att det finns andra rum
i ens... Jag tror att kärlek befordrar kärlek. Mm. Att det är obegränsat, att det är oändligt. Mm. Kloka ord. Mm. Det är sant för mig. Mm. Och jag vet inte... Jag vet inte hur klokt det är. Jag bryr mig inte om det. Nej. Jag bryr mig bara om att försöka vara något sån här ärlig mot mig själv och omgivningen. Du har ju besegrat svåra sjukdomar, cancer. Ja. Två gånger. Ja. Och du sitter här frisk och du har talat om att du är lite skröplig i kroppen. Men du står fortfarande på scenen och spelar film också. Ja. Det är fantastiskt. Och så debuterar du. Är det så att du debuterar? Ja, med en roman. Jag har skrivit två böcker tidigare, men det är min första roman. Ja, det är din första roman som heter Hon, han och döden. Ja. Och lite grann är det samma tema. Kan man säga, på ett sätt. Det handlar om människors möten. Mm. Och hur våra livsvägar liksom slingrar sig om varandra. Mm. Och det handlar väldigt mycket om det. Sen, ja, jag vill inte berätta för mycket. Men man kan säga så mycket för att locka lite grann. Att det är en man som får reda på att han har en... Ja, han får en diagnos på att han har... Att han troligtvis inte har så långt kvar att leva. Och då händer det ofta saker med människor. Ja. Vissa gör ingenting och andra börjar då tänka, nu är det bråttom. Ja. Nu måste jag förändra mitt liv. Ja, nej, det händer. Det händer saker både med honom och hans... Du är lite fåordig om den här boken, för det dröjer lite till innan den kommer ut. Ja, den kommer ut den 8 mars, då ligger den på diskarna. Då får du komma tillbaka och prata om det. Ja. Men ditt eget förhållande till döden, tänker du på döden eller är det bara någonting som... Jo, visst tänker jag på döden. Det kan vara jättejobbigt vissa nätter när man inte kan somna. Och de där svarta, svåra timmarna som man ska ta sig igenom... Visst gör man det. Eftersom jag inte är religiös och tror på att det finns någon fortsättning, så är det klart att det känns som Kristina Lund beskriver så bra i en replik som jag hade i en pjäs en gång. Vi lever i parentesen mellan evigheten och evigheten. Mesta tiden är vi ju faktiskt döda. Är det en tröst? Vad sa du? Blir det en tröst då när du ligger där på natten? Nej, det är det verkligen inte. Nej, jag tänkte säga det. Nej, det finns ingen tröst i de lägena. Och det är det som är lite tufft. Jo, det finns en tröst. Och det är inte ord, utan det är själva begreppet gemenskap. När jag tar mig ur en sån där och så åker hem till min son eller min dotter och så träffar jag dem och... eller min hustru Lisa uppe i Luleå, då finns ju inte det här. Gemenskapen är det bästa, vet du. Ensamhet är ju ibland det största orsaken till att människor dör. Ja, visst är det det. Mm. Så att det bästa råd man kan ge åldrande människor det är att ge inte upp, utan rör dig socialt ute, gå på teatern eller bara på gatan, promenader, klubbar, språkkurser, vad ni vill, men sätt er inte i ett hörn. Du, finns det några fördelar att vara 82 år? Ja, alltså du kom ju med så trevliga frågor. Så det är ju en fördel med att om nu det hade kommit ifall jag hade varit 51. Hade jag varit tuffare mot dig då, tror du? Nej, det tror jag inte. Jag har inte upplevt att det är din stil. Nej. Du är väldigt rak och sådär, va? Men tuff vet jag. Men det hade jag fixat. Du får vara hur tuff du vill. Mm. Men fördelarna att bli äldre, för man samlar ju på sig minnen. Ja. Man kan se ut över en, som du gör, en härlig familj. Ja. Och du pratar ofta om dina barn och dina kvinnor nu, din hustru. Alltså det finns ju någonting är det någonting positivt att man bär allt det här inom sig? Självklart, det är det som är positivt. Mm.
Det är det som för mig är självaste livet och som fortsätter att utspela sig. Och det är ju inte så att ja, och det rekommenderar ingen att göra, att lägga av. Utan Lisa och jag ser ju en framtid. Hon pensioneras i september. Mm. Och då lägger jag av och jobbar i mitt yrke och kan fortsätta att skriva visserligen. Men... Gör du verkligen det? Då lägger du av på scenen? Ja, jag kan har premiär sista gången nu den 12 februari i Göteborg. På en pjäs av Henning Mankell som heter Driving Miles. Mm. Som handlar om den stora trumpetaren Miles Davis. Mm. Som jag har gjort tillsammans med 6 fantastiska musiker på Göteborgs stadsteater. Men Mankell var också en nära vän till dig. Ja, det var en god vän. Mm. Hade ni samtal, han visste ju att han led av en svår sjukdom. Hade ni ett samtal om de här stora existentiella frågorna? Nej, det hade vi faktiskt inte. Nej. Vi visste vad vi snackade om och han fick sin diagnos samma dag som vi skulle ut med Ship to Gaza tillsammans. Mm. För ett par år sedan. Sen tyckte jag inte att det var min grej. Utan att det var Evas, min mycket goda vän Evas sak. Att prata om döden. Det är... Eva Bergman som också regisserar den här pjäsen. Det, det är ju så ruskigt personligt. Man kan prata om det på det här sättet. Mm, som du och jag, som du och jag gör nu. Som en slags generell erfarenhet, någonting som vi inte kommer undan. Och men så finns ett skikt som vi inte kan prata om. Mm. Det som ligger djupast och som man kan prata med den som man delar säng med, möjligtvis. Och sen vill man inte heller besvära sin omgivning med sin ålder, det är inget kul. Ja. När jag är tillsammans med mina barn så tycker jag det är roligare att leka och skoja med Malte. Min sonson heter Malte. Min andra barnbarn är lite större nu, men Malte var ute igår och sådär. Det... För du har ju, tycker jag, haft ett privilegium där också att man jobbar med väldigt många olika åldrar som du har gjort på teatern. Ja. Och där man kan hålla på rätt länge om man är i den kategori där du är en duktig skådespelare. Ja, ja. Och då får du ju vara i ett sammanhang där ni har ett gemensamt mål. Ja. Och jag kan tänka mig att ålder inte spelar lika stor roll där. Nej, den spelar bara roll som inspiration. Alltså, jag brukar säga det att till de ungdomar jag jobbar med, lär mig er erfarenhet. Mm. Därför jag vet ju jättemycket hur det var att vara 20 på 50-talet. Men jag vet inte hur det är att vara 20. Jag kan ju ha fantasi, så jag kan ju tänka mig hur det är att vara 20 i vår tid nu. Och alla de här apparaterna som man ska behärska och sånt där. Jag har ju ett helskotta med min lilla mobiltelefon. För den, jag tänker alltid på fel knappar och sånt. Mm. Va? Och då får mina barn berätta, nu pappa ska du göra så och så. Känner du gammal då? Vad sa du? Känner du gammal då? Nej. Jag känner bara att man ska inte kunna allt. Nej, du kan det är mycket. Kinesiska för mig. Det är fel språk. Men du, en sak som du har varit trogen också hela ditt liv sedan du var ung, det är politiken. Ja. Du är, brinner. Fortfarande kallar du dig kommunist. Ja. En av de få som säger så offentligt. Ja, det vet jag ju inte. Offentligt, det är inte så många. Vi är ju ganska många kommunister i det här landet. Men det är ju inte så många som har offentlighetens intresse på sig. Jag tillhör ju det. Mm. Varför är du det fortfarande? Jo, därför att jag tror, jag sa ju att jag tror på gemenskap. Jag tror på det gemensamma ägandet. Jag tror inte på det här oerhörda skillnaderna som det är. Och som bara blir värre och värre för varje år som går. Va? Så jag tror att folket ska äga produktionsmedlen, allt det här som vi kommunister pratar om. Och att detta inte har skett för länge sedan. Det är ju bedrövligt, för världen ser ju delvis ut som den gör. Mm. Tack vare det. Och
hur rikedomarna fördelas. 1% äger lika mycket som 99% av jordens befolkning. Det finns alla. Jag ska inte propagera mer nu. Men så är det. Du, jag hoppas att du kommer hit och pratar om din bok. Jag är väldigt nyfiken. Jag har börjat läsa. Den är spännande. Och hoppas du skriver många fler. Jag är redan på väg att samla material till nästa. Det är jättebra tycker jag. Still going strong. Tack så mycket för att du kom hit. Tack för att jag fick komma. Jag ska prata med en ung person som bara var 24 år när han fick reda på att han hade cancer, testikelcancer, som också drabbar unga människor. Och han blev botad från sin cancer, men då kom det andra problem som har blivit besvärliga. Bland annat så har han svårt att ha sex.